Berätta lite kort om var ni befinner er i dagsläget, hur stort patientbehovet är och när ni förväntas nå marknaden. Och har ni tagit fram Losec 2.0? Absolut, då har vi Losec 3.0 ska jag säga. Det är en fantastisk möjlighet. Vi kommer ju vända oss mot de som har svårast sjuka patienterna, där det största medicinska behovet finns. Och det är ju ändå, även fast det är en nischad population så är den väldigt stor. Vi pratar om 10 miljoner patienter i Europa och USA, 20 miljoner globalt. Och hur utmärker ni er jämfört med marknadsledaren Takedas Vonoprazan? Den holy grail inom det här området det är egentligen att man ska nå totalt syrakontroll över 24 timmar. Och det har vi äntligen lyckats med som första produkt. Vi är nästan 100% och det ligger betydligt mycket bättre än både de gamla protonpumpshämmarna men också första generationen av PCAB. Så där har vi en unik möjlighet att differentiera oss framöver. Och hur påverkas ni av att marknadsexklusiviteten för Vonoprazan upphör 2032? Försvåras marknadspotentialen och möjligheterna till ett potentiellt partneravtal, framförallt gällande USA i och med det, eller hur bedömer ni konkurrenssituationen? Det här är ju inget nytt för oss, det är någonting som vi har tittat på under årens lopp. Vi har utvecklat en produkt som ska bli unik och som ska möta behovet hos de svåraste patienterna. Och det spelar ju ingen roll egentligen då när den här produkten kommer ut, för då kommer vi vara den bästa och de produkterna som redan finns kommer inte kunna möta det behovet och därför så är det av mindre betydelse att deras patent går ut 2032. Och i våras så presenterades ett licensieringsavtal med Zentiva för den europeiska marknaden. Kan man dra några slutsatser om en potentiellt kommande affär i USA och hur den skulle kunna se ut utav detta? Och kan du även berätta mer om Zentiva-samarbetet och vad det innebär för er? Ja, den Zentiva-partnerskapet som vi har gjort nu, det är ju liksom en fantastisk möjlighet för oss. Vi får ett stort läkemedelsbolag, tillsammans utvecklar vi det här och kommersialiserar och tillverkar. Vi fick ju en upfront, vi får ju en total deal value på 220 miljoner euro. Vi har en royalty på 20%, vilket är en fantastisk profit sharing. Vi fick en upfront med nära milestone-betalning på ungefär 20 miljoner dollar. Och det här är då baserat på fas 2-data. Tittar vi då på USA framöver så har vi ju då nästan en marknad som är 5-10 gånger större än Europa. Och vi kommer också självklart när vi då tar den här diskussionen med amerikanska bolag ha fas 3-data. Och det är klart att då börjar man titta på vad en upfront kan bli i USA med en 5-10 gånger högre marknad så det är klart att det är en jättepotential och en stor möjlighet för oss. Och förra veckan så meddelade ni att första patienten har screenats i er pågående fas 3-studie. Kan vi förvänta oss topline-resultat sent nästa år eller hur ser tidsplanen ut? Ja, absolut. Vi kör igång den studien nu och vi räknar med att ha ett utläsning i slutet av nästa år, under andra halvan av nästa år. Och den är ju då, vi har ju den fullt finansierad så vi kommer en bra bit över utläsningen in i 2027. Så jag skulle säga att den går helt enligt planerna och vi ser ju verkligen fram emot resultatet. Och förutsatt att vi ser positiva studieresultat, finns det en ambition att bredda er för andra patientgrupper? Ja, nu fokuserar vi ju på att nå den här LCIVA GERD-patienten, de svåraste, så det är ju första fokus. Självklart så finns det intressanta andra indikationer där vår produkt skulle passa väldigt bra. Och en sån indikation är då till exempel Helicobacter pylori, som är en intressant och växande marknad också. Men fokus ligger nu på de här patienterna med erosiv GERD och de svåraste patienterna. Och hur påverkas ert arbete av de förändringar och den rådande osäkerheten inom hälsovårdssystemet i USA sedan Trump blev president? Det här är ju ändå ett område som är väldigt väldefinierat. Det finns guidelines, det finns väl uttalade kriterier för hur man ska bedriva studierna inom det här området. Så det är inget som påverkar oss dramatiskt, mer än självklart FDA har längre handläggningstider idag än vad de har haft tidigare och kanske lite mer överraskande diskussioner än vad man kanske hade räknat med. Men på det stora hela så tycker jag inte att det är någon stor utmaning.